Ja, för många kanske musikvideon har försvunnit från vardagen medan den i verkligheten frodas och mår ganska bra på internet. En musikvideo kan på till exempel YouTube ha uppemot 800 miljoner tittningar. Så att, det är lite spännande att se vad det ska bli av den. För att prata lite grann om det här idag så har vi fått förstärkning i panelen utav Mattias Tengblad från Universal Music. Hej. Du, vilken var den senaste musikvideo du såg på? Oh, svår fråga. Eller var det? Kanske var det lätt. Ja, det var faktiskt i morse. Vi håller på och tittar över vår skatt Abba. Och så att jag tittade igenom hela videon när Magnus Härenstam blev pussad av Agneta Fällskog. When I kissed the teacher. Yes. Vad roligt. Det var lite oväntat. Det var inte den man såg igår. Nej, det var inte den. Och den senaste före det skulle jag, det var nog vårt nya band Urban Cone som har spelat in en helt fantastisk video i Whistler. Ja. Tillsammans med ett action sport filmteam som är, den är fantastiskt bra. Ja, de har ju gästat oss i kompaniet tidigare också. Jessica och Jenny, vad kollar ni på för musikvideos helst? Det var faktiskt ganska länge sedan jag satt och tittade på musikvideos så här superkoncentrerat, men däremot så brukar jag ju titta på den här fantastiska tjänsten som vi har från Kom Hem Digster Play. Där jag tycker det är schysst att ha de här musikvideolisterna i bakgrunden. Vad såg du för låtar då? Det var nog någonting med Florence and the Machine, de gillar jag jättemycket. Ja. Jenny, du då? Men jag är ju sån här som alltid klickar på sånt som andra klickar på, så det blev liksom Justin Bieber, för han hade så 800 miljoner. Men vad är alla intresserade av? Ja, han har, tror jag, 770 miljoner tittningar på Baby eller någonting. Ja, så här. Jag är en av dem. Jag tänkte på det, Mattias, vet du det här med Abba? Stämmer det att de var typ först ut att göra musikvideos? Det var en väldigt bra fråga. Jag är inte helt hundra, men jag skulle tippa att de var väldigt tidigt ute. För de där jobbade en del med Lasse Hallström bland annat och gjorde väldigt mycket roliga grejer på 70-talet. Och på den tiden fanns det i princip inga musik. De var ju väldigt tongivande också. Ja. Mycket den här står rygg mot rygg och sjunga in i kameran. Sådär. Ja. Vi ska titta lite grann på hur folk tittar på musikvideos idag. Vi frågade runt på stan. Så här såg det ut då. Brukar du se på musikvideos? Ja, det är inte ofta. Jag kör på ibland. På YouTube. Ja, ibland. Massor av musikvideos. Helt sedan MTV kom på början av 80-talet sett massor av musikvideos. Det är väldigt bra. Inte så ofta, faktiskt. Alldeles för sällan. Förr kollade jag jämt på musikvideos. Ja, lite. Inte så mycket kanske. På YouTube. Musikvideos. Inte så ofta, men ibland, ja. Inte datorn, tv, kanske via DVD eller VHS, gamla VHS också. Mest på internet brukar göra. Det är väl där man på Vimeo och YouTube typ. Skulle du vilja se mer musikvideos på tv? Absolut. Jag älskar musikvideos, så det skulle jag jättegärna vilja göra. Det tror jag inte att jag skulle vilja. Det känns som att det kollar man upp det man vill se istället. Ja, alltså det är inte som förr. Alltså när jag var yngre så fanns det hela musikkanaler, vilket jag kollade väldigt mycket på. Har sättet som du lyssnar på musik förändrats om du ser tillbaka i 10 år? Absolut. Det har det definitivt gjort. Nu lyssnar jag på, ja, men du vet, på så Spotify och sådana sajter och iTunes och ja, sån musik. Ja, absolut. Med att det mesta sker digitalt. Man lyssnar inte på skivor på samma sätt längre, utan det mesta är via Spotify och iTunes och så. Ja, de flesta verkar ju kolla på musikvideos på nätet, och att M:et i MTV sedan länge slutat betyda musik har vi redan konstaterat. Men Jessica och Jenny, vilka kanaler finns det egentligen då som visar musikvideos? MTV har ju en systerkanal som heter MTV Rock som finns i vårt utbud. De skickar ju faktiskt fortfarande mycket Men de har flera också, va? Finns det inte fler MTV under kanaler? Det finns det i USA, men inte i Europa. Sverige. Hur många finns det då? MTV 2, MTV... Vad heter de? Dance... Och något, jag minns faktiskt inte, men jag tror att det kanske finns 4 olika och så plus då huvudkanalen. Men sen vilka har vi fler som man kan se i Sverige? VH1 har vi även i Sverige, men i Sverige så har vi bara vanlig MTV och MTV Rocks. Ja, så man kan säga att det är två huvudsakliga. Ja, okay. Jag tänker för er som jobbar i musikbranschen, vilka kanaler använder ni? Och du menar kanske inte företrädesvis tv-kanaler, men för att nå ut med musikvideos och sådär. Det har ju förändrats oerhört mycket över åren, men i dagsläget så i princip skulle jag säga merparten av vår satsning inom video är mot YouTube, för att det är där den största spridningen finns. Mm. Men på senare år har det kommit upp alternativ för att, så att säga, ta tillbaka tv-soffan igen för musikvideon, som vi hörde här i våra kära musikkonsumenter ville åt. Och där är Comhems plattform med den här on-demand-boxen som man nu har hemma och kan välja de videos man själv vill titta på i den tjänst vi har lanserat, Digster Play, ett av de superalternativ som finns idag. Och där man faktiskt kan få tillbaka lite av
den kvalitet som man hade en gång i tiden när man ser på, för det är viktigt med ljudet och det är viktigt med bilden när man ska titta på musik. Mm. Och vi ser att kunderna uppskattar väldigt mycket för det är utan svåra val. Det är väldigt lätta spellistor. Men jag tänker för att det känns ändå som att musikvideon har fått en lite annan roll idag. Vi har haft några gäster, musikgäster tidigare med oss i programmet som har pratat om musikvideons roll. Vi ska kika på det. Den har ju på något sätt gått varvet runt ifrån att du har haft den här stormakten MTV som har tappat greppet av många olika anledningar. Och sen så hade du The Box i England som var en jättehit där folk fick välja lite mera. Och sen så är det nu en sökruta på YouTube som man kan dela ute på. Jag tror att det någonstans kommer hamna någonstans mitt emellan. Så att musikvideon är viktigare än någonsin för att fler och fler kan titta på det och välja det själva. Hela beteendet har ju förändrats på det sättet att du kan kolla på vilken video du vill, när du vill, hur du vill, hör på att säga. Och det är, så är det ju med all typ av konsumtion vad gäller musik eller tv överhuvudtaget. Mm. Så det har ju förändrats, utan det man måste göra, det görs ju fler videos än någonsin. Det görs väldigt mycket skit också. Mm. User generated content är oftast user generated crap. Det får man inte komma, man får inte glömma bort det, för att det görs otroligt mycket skit. Men det görs, det handlar om att ha en fantastisk idé som OK Go har haft flera gånger till exempel på YouTube. Mm. Så att det handlar om att musikvideon ser annorlunda ut idag. Det handlar om att ha en fantastisk idé och kunna leverera den på ett bra sätt. Jag tror att musikvideos generellt tror jag aldrig har varit så stort som det är nu. Det känns aldrig varit så viktigt tror jag, som musiker eller som band. Och, men det är jätteroligt att du säger det, för jag tycker att många pratar om musikvideos död. Ja, det är ju helt fel, tycker jag. Men det är också bara att titta på hur... Dels vilket genomslagskraft liksom stora musikvideos har, men också såklart att YouTube som kanal eller som plattform används. För på YouTube är ju musikvideos liksom playlist. De mest visade klippen överhuvudtaget. Exakt, men folk använder ju också YouTube som playlist, vilket är fascinerande såklart. Men det finns ju hur mycket exempel som helst på bra lyckade musikvideos nu som är fantastiska, men också som får 50 miljoner views för att... Det är väldigt svårt att nå ut. Det var en snutt med Christian Olsson från Fibes of Fibes och dessförinnan Martin Rolinski. Vad säger du, Mattias, i musikbranschen så att säga, hur har musikvideon förändrats för er att se på den? Hur mycket får den kosta nu för tiden? Ja, det är en bra fråga. Man kan säga att jag tror Martin hade väldigt mycket rätt i det han var inne på i sitt snack. Om vi backar bandet till MTVs storhetsdagar 80-90-tal så investerades det enorma pengar i musikvideoproduktioner från skivbolag som oss. Av det enkla skälet att det var en enorm räckvidd. Det var ganska enkelt för oss att producera en bra video och sen nådde man ut oerhört stort över hela världen genom samma kanal. Det blev nästan så att musikvideon var ju så att säga test. Embryot för långfilmsfilmarna som vill prova nya tekniker, hitta på nya saker. Så man satsar otroligt mycket på de här 3,5 minuters musikvideo i teknik, i liksom kameråkningar, i helikoptrar, i ubåtar och vad det nu må vara. Det där fick ju sitt kraftfullt bakslag då när MTV tappade otroligt mycket och YouTube slog igenom. Och initialt så var ju YouTube-kvalitet förknippat med någon form av dålig kvalitet. Det har ju förändrats i takt med att bredbandet blir bättre. Aktörer som kom hem lanserar nya lösningar. Så i dagsläget kan det ju via on-demand-tjänster komma åt högkvalitativ video. Då. Mm. Men man kan väl säga under den samma period så gick musikbranschen rätt ner i botten när det gäller försäljning, vilket gjorde att den halverades i stort sett både intäktsmässigt och personalmässigt i ett land som Sverige. Men de senaste 3-4 åren så har det gått precis i den andra riktningen. Så att branschen växer, det kommer mer kapital in, tekniken är bättre så att kvaliteten är bra. Precis som båda. Den är lika viktig som marknadsföring. Den är viktigare än någonsin, som båda artisterna var inne på. Vi producerar mer videos, fler videos än någonsin. Kanske inte än så länge dyrare videos än vad vi någonsin gjort. Men Martin har även rätt där i att det är liksom inte bara tekniken och alla flashblixtar etc. som är poängen, utan det är den kreativa idén som är det som är bärande. Låten måste sitta där, artisten måste vara bra, videoidén måste vara bra, för det är det som får folk att trycka saker vidare. Så ja, för att folk kollar på musikvideo är uppenbart fortfarande. Mm. Ni som har startat en musikvideotjänst som Digster, varför startar ni en sån? Nej, men precis som du är inne på lite grann, alltså musik är någonting som konsumenter vill höra och också kanske få den här andra dimensionen då genom musikvideon, precis som Mattias säger, så finns det fortfarande en stor efterfrågan på det. Det som är bra också i den här tjänsten det är att visst på YouTube kan du gå in och du kan söka efter din video, men här har vi också ett redaktionellt arbete som ligger bakom. Alltså du får de här spellistorna. Jag tänker hur står den sig i konkurrensen med just YouTube som är en väldigt stark plattform? Liksom. Ja, men just jag tror att det stora behållningen som jag ser det är just att man kan sätta på en spellista som någon redaktör har satt ihop. Som... Det är som när man lyssnar på radio. Ja, men precis. Och sen så sätter man på det som lite inspiration. Man får dessutom den andra
dimensionen med bild. Mm. Passar perfekt om man har fest och man kan projicera upp videon och så. Direkt i TV:n då. Jag tycker att musikvideon idag är inte lite mer arty, lite mer liksom genomtänkt på något sätt än de här storproduktionerna på 80-talet. Men vad säger du? Om man ska jämföra, för de här kanalerna blir oerhört viktiga för oss båda två, för YouTube har den fördelen att där söker du. Det är samma sak som på Spotify i musikvärlden så att säga. Du söker efter din musik själv och du hittar den. Sen vi såg rätt tidigt det problemet att folk, om man har som man hoppas på Spotify 17 miljoner låtar att välja mellan, så är det lite jobbigt att hitta det man vill ha. Man hamnar i så här Spotify-koma liksom. Och det är samma sak på YouTube när du ska söka videos. Ångest, liksom. Så hela idén med Digster som varumärke och tjänst är att vi ska redaktionellt hjälpa kunderna att hitta det som är bra. Så vi paketerar ihop och då är det på nätet så handlar det om låtar och göra spellistor. I Kom Hem-plattformen handlar det om att sätta samman videos i smarta mixar. Ja. Men vilket man kan då välja själv. Om du vill ha partymixen så trycker du på Digster Party och sen har du en timme av bra musik. Men sen är det också Kom Hem Sessions är en del av det som är live-evenemang också. Hur gör man för att se Digster och Kom Hem Sessions? Man skaffar en on-demand-box. Det är inte svårare än så. Och där har man båda de här spellistorna, de massa olika musikvideos. Spellistor som vi byter ut ganska ofta också. Absolut, med varje ny musik. Så får man inte glömma att det är trevligt att träffas framför TV:n också. Det blir lite ofta bättre ljud när man är med de här små datahögtalarna. Det sociala tittandet lever än. Hörrni, tack för att ni kom och tack för att ni berättade lite grann om hur det är ställt med musikvideon. Det ska bli spännande att se om det blir, hur det är med musikvideon om ytterligare 10 år. Men så länge behöver ni inte vänta för att se Kompaniet igen, utan det ser ni ganska snart. Tack för att ni tittade så länge. Ha det gott. Tack så mycket. As a news anchor, you've almost religiously avoided stating a political allegiance. You're popular because you don't bother anyone. Are you willing to say whether you lean right or left? Can you say why America is the greatest country in the world? I'm not letting you go back to the airport without answering the question. Why is America not the greatest country in the world, Professor? That's my answer. You, sorority girl, there's some things you should know. We're 7th in literacy, 22nd in science, 3rd in median household income, number 4 in labor force, and number 4 in export. So when you ask what makes us the greatest country in the world, I don't know what you're talking about. Yosemite? Well, what's going on? I think people noticed. How many viewers did you lose? We made enemies out of right-wing radio, a lot of negative press. You're spinning out of control. You're terrified you're going to lose your audience. You're one pitch meeting away from doing the news in 3D. You're jumping a sinking ship. You had a brand! We're going to do a good news show and make it popular at the same time. Good evening, I'm Will McAvoy. Can you move your BlackBerry off the desk? He's trying to do good, and he's risking a lot to do it. We're coming to a tipping point. Why is this happening? He's going to tone it down, or I'm going to fire him. I was fighting the good fight. How's it going so far? Progress is slow, but I'm in it for the long haul. Not so bad. Havet är en lekplats. Följ med ombord. Färjan. Premiär 20 augusti i Män har i alla tider delat vissa hemligheter. Det kallas för guy-code. You know she's the one when you stop sleeping with other ones. If he has a small penis, you're going to the friend zone. ASAP. It's collateral damage. You left your phone, get another phone. Kolla om du kan koden. Guy Code, söndagar klockan 20:30.